Safe, det är ett företag som står för säkerhet, trygghet och kvalitet gällande arbete på hög höjd och utbildningar gällande allmän grundlära om vad man ska tänka på inom området fallskydd samt även det här med just räddning som har blivit ganska på tapeten just nu för det har varit väldigt eftersatt. Tänk på det, övre delen ni ser här på. Man lär sig framförallt vad man ska tänka på och inte ta onödiga risker när det föreligger risk för fritt fall. Så att, det är väl någonting, det är väl nummer ett egentligen. Att man tänker två gånger innan man går in i en situation där det finns avsevärd fallriskmiljö. Okej, okay, då... Det är bra i benen. Ja. Och då går du in. Då rycker du ett vagen rått utan den låter. Kolla nu du att du har din sele som du sitter och kan skjuta. Du klämmer saker och ting. Känns det bra? Nu får du känna till. Nu tar du hans långt lik och så tar du benen bakom ryggen. Bra. Fallskyddsutbildningen som vi kör, de här halvdagars utbildningarna som vi har på programmet innehåller ju 2 timmar teori och 2 timmar praktik där man går igenom först och främst på teoridelen vad lagstadgade, vad det är som gällande det här med användning av fallskydd och sen går man vidare för att utöva det här rent praktiskt och där man även har lagt in det här med räddning av nödställd enligt Europanorm 341. Så att det är liksom helheten. Och sen får man ett kompetensbevis att man har genomfört och tagit del av de här lärdomarna som vi gör under kursen. Och det är också bedömningsprövat när man räddar den innan man får de här certifikaten. Jag tyckte det var bra och det fick lite synpunkter och vi fick kanske få en liten veckaklocka att vi ska använda lite mer. Då var 2 dagar till ända här i Trollhättan där vi har haft utbildning i 2 dagar med fallskyddsutrustning och Fallsafe med Mikael Ekman där vi bjöd in Bravida, Trollhättan, Mörsborg, Uddevalla, Lysekil. Det var väl uppslutning på antalet som kom och jag vill framförallt tacka Mikael Ekman, Fallsafe för ett fantastiskt bra engagemang och mina medarbetare i Trollhättan som har gjort ett bra jobb och gjort mycket bra förberedelser för de här 2 dagarna.